Som vi kunde berätta igår så tog HIF sig vidare i Champions League när laget slog The New Saints hemma på Olympia med 3-0. Och nu väntar polskt motstånd i form av Slask Wroclaw. Laget börjar borta och i returen hemma på Olympia har UEFA förbjudit den polska klubben att sälja biljetter till sina supportrar. Anledningen är tidigare oroligheter med de polska fansen. Och hur HIF ska göra för att förhindra att det ändå kommer in Wroclaws supportrar på Olympia vet man i dagsläget inte, utan klubben tittar på olika alternativ.